Tack så mycket, fru talman. Jag vill tacka för en utomordentligt intressant och stimulerande debatt. Den visar att det finns ett stort stöd för de tankegångar och de slutsatser som vi drar i rapporten. Jag vill också tacka herr Juncker och herr Trichet för de goda svar ni har givit. Ni replikerar på ett sätt som gör att ni också kommer att ta till er de synpunkter och åsikter som vi här har framfört. Får jag till det sista lägga mina egna erfarenheter som politiker i det något mindre landet Sverige uppe i norr. Jag var ledamot av den svenska riksdagen och dess finansutskott under 90-talet då Sverige gick in i den ekonomiska väggen. Erfarenheter i politiken är av godo, mina vänner. Ni som tror att inflation och en instabil penningpolitik hjälper dem människor som behöver vårt stöd som mest. Ni har fel. Ni har fel. Jag fick vara med om som politiker i finansutskottet att se att den svenska räntan nådde höjder som ingen kunde ana på 500%. Vi fick på 90-talet, precis som herr Juncker säger, en massarbetslöshet, en stigande inflation, en stagflation. De erfarenheterna har jag med mig in och de erfarenheterna har gjort att jag hoppas att mitt eget land, Sverige, kommer att gå in i eurozonen och delta fullt ut i det europeiska samarbetet. Som kollega Kauppi sa så här, och som herr Trichet brukar upprepa, ingen trodde att euron skulle bli den succé som den har blivit. Jag tycker det visar på det goda europeiska samarbetet. Herr Juncker, ni sa att ECB ska hantera sin beslutsamhet med elegans. Jag tycker det var ett bra uttryck. Jag ber att få tacka för en bra debatt och jag ber att få tacka att jag som utanförstående eurosamarbete fick ta ansvaret för den här rapporten. Tack så mycket.